Gott. Ett. Två. Kör. Staten har gått i kvällens tionde lopp. Galopp för åtta Blashman. Vi har också markförlust längre ner för bland annat favoriten Nio Gandhi Boko. Galopp för 12 Romantic Face. Galopp 6 Do It Like a Porsche. Snabbast ut nummer 4 Flirt Fortuna. Massvis med galopper här inledningsvis. Markförlust också för nummer 5 Against All Odds. Så kommer utvändiga nummer 2 Above All DK pressa för diskvalificerad nummer 6 Do It Like a Porsche Thomas Urberg. Babo DK leder då loppet, kommer till 500 meter på 1.19,8 följt av nummer 4 Flirt Fortuna. Sedan följer ett Awesome Girl Bank. Fjärde häst är 3 Star och Jelly Bean fram i andra spår med 10 Field Ås. 10 Field Ås tar plats först i andra spår. Tittar vi längre ner sedan då har vi nummer 3 Star och Jelly Bean som 4 på innen. Sedan finns 11 Özil. Vi har sedan 7 Olivia Napp, liten lucka ner till de övriga, samtidigt som 2 Above All DK börjar 1000 meter alldeles strax, gör det på 1.18,3. Vi tittar på kvällens tionde lopp, V3s andra avdelning, ut på slutrundan med Axel Jacobsen och nummer 2 Above All DK i ledningen, följt av nummer 4 Flirt Fortuna. Sedan 10 Field Ås, invändigt som 3a, 1 Awesome Girl Bank. Följde sin rygg av 3 Star och Jelly Bean. Liten lucka ner till 11 Özil. Följd av 7 Olivia Napp. Där finns sedan 5 Against All Odds och 12 Romantic Face. Och ekipagen är ute på den sista våt och långsidan. Ledning för 2 Above All DK. Före nummer 4 Flirt Fortuna som hela tiden finns bakom 1500 meter på 1.17,1. Ska in här med halvvarvet hem. Det är nummer 2 Above All DK före 4 Flirt Fortuna. 10 Field Ås först i andra spår. Ska in här i den sista svängen. Vi är strax i mitten av den. Då är det nummer 2 Above All DK som ökar farten något. Där bakom skuggar nummer 4 Flirt Fortuna som nu kommer till angrepp här i andra spår när vi kommer in mot upploppet. Jagar gör också nummer 3 Star och Jelly Bean. Men när vi kommer in mot upploppet så är det Flirt Fortuna i andra spår som utmanar nummer 2 Above All DK och går förbi. På väg mot segern här, nummer 4, Flirt Fortuna. Det är Admir Sukanovic som tränar nummer 4, Flirt Fortuna. Och det är Stefan Söderqvist som vinner. Flirt Fortuna är kvällens tionde vinnare. Stefan Söderqvist kör till seger. Admir Sukanovic tränar. Grattis. Tack så mycket. Det var... den har gått bra. De två senaste starterna och du har kört bägge. Vad säger du om hästen? Ja, nej, men det är en jättetrevlig häst. Han har gjort allting rätt så här långt och ja, visar bra uppfattning och har gått från lite olika positioner. Nu fick han gå i rygg väldigt länge och det var tacksamt och bra. Och, ja, tog fatt ordentligt när jag begärde det lite grann och till slut. Då. Det var många galopper inledningsvis men du tog det igenom utan besvär. Ja, han var väl, när jag kom först igenom första sväng så började han att bromsa lite grann när han inte fick någon häst på sig och i fokus riktigt. Då. Men annars så kändes det stabilt. Lovar ljus för framtiden? Ja, det tycker jag. Börjar de så här så då ser det ju lovande ut, absolut. Grattis där. Tack så mycket. Ska vi ta ett par ord till tränaren med? Grattis. Tack så jättemycket. Det slutar bra i alla fall idag. Ja, det gjorde det. Vi hade 3 med oss och Flirt fick sätta punkt för det och med en seger. Och det gjorde han på ett bra sätt? Ja, tycker jag. Det är en fin en som kommer före start så det ska bli kul att följa den här i sommar. Du hade Solvato ut igår. Han var på hugget kan man ju säga. Ja, det kan man säga. Nej, men han gjorde ett bra lopp och tyvärr var han lite elak på skötare men han får väl ta igen det med några segrar här framöver. Allt är bra med skötan idag i alla fall. Ja, hon mår bra efter omständigheterna hemma och vilar upp sig. Vad blir det framöver för Solvato? Vi siktar på nästa helg i Halmstad. Grattis där. Tack så mycket.
Det var Admir Sulvakov som tränar, Sukanovic som tränar Flöting Fortuna.